Undersök om kvadratroten ur A multiplicerat med kvadratroten ur A har samma värde som kvadratroten ur A plus kvadratroten ur A för alla värden på A. Så här så måste jag antingen bevisa att det alltid är så eller så hittar jag ett exempel som visar att det inte, alltså inte stämmer för just det värdet för då stämmer ju inte det här påståendet. Och I det här fallet så stämmer inte det här. Därför att nu kan man välja ett A-värde här. Man kan välja till exempel talet 9 eller man kan välja till exempel talet 25. och Jag låter A vara 25. här. Låt A vara lika med 25. Man kan Låta det vara i princip vilket tal som helst för att hitta det här, den här motsägelsen. Då. Det finns något enskilt tal, till exempel då om a är lika med fyra, då stämmer det här. Så det ska man inte använda. Men man hittar något som är enkelt att räkna med, som visar det här. Då. Och då har vi då kvadratroten ur 25 multiplicerat med kvadratroten ur 25. Det här är ju då detsamma som 25. Och har jag kvadratroten ur 25 adderat med kvadratroten ur 25 så har jag alltså två stycken kvadratroten ur 25. Och kvadratroten ur 25 det är 5, så jag har 2 gånger 5 som är lika med 10. De här två resultaten är inte lika stora. Så svar då. Nej. Det. Stämmer inte för alla värden på A. Och här har man då visat ett exempel där det inte stämmer.